Välkomna till del 4 av Tropic Thunder. Dagens avsnitt heter Headhunter. For reasons that will be apparent. Som bakgrund då har vi konstaterat att förra veckans terrorattentat mot Disco Volatile utfördes av delar av en private military corporation som heter Haydn, och avdelningen heter sektion 9. Och forskningar har visat att sektion 9 har en kamp på San Enrico. Så det är förmodligen därifrån operationen har utgått. Och nu vet vi var den här kampen finns och vi har ögon på den. Så vi har vi vet var de finns så att säga och hur kampen ser ut. Och kvällens uppdrag är att slå tillbaks och slå ut den här kampen. Sektion 9 leds av en sydafrikansk legosoldat som heter Peter van Owen. Och van Owen har mycket riktigt setts på San Enrico. Så får vi honom så är det en bonus. Bokstavligen talat. Samtidigt så har en av Petrobols toppkemister, en Carlos Perez, uttryckt en önskan att hoppa av till Lundberg Oil. Så att det här är en topprekrytering som vi ska göra. Och Carl Bleed ska träffa Perez på en restaurang i San Enrico. Och några av er kommer ha i uppdrag att agera taxi under kvällen och helt enkelt flyga Carl Bleed till den här till San Enrico för detta möte. Och sen flyga hem honom igen. Låter kanske inte så svårt. Ja, det är klart. Yes. Och vi har som vanligt, vi har 4 flights med jetflygplan att använda. Och vi har 2 stycken helikoptrar. Vi har egentligen 4 helikoptrar, men jag tänker att vi behöver inte mer än 2. Så att de som vill flyga helikoptrar kan välja mellan Huey eller Mi-8. Beroende på vad man är mest tryggast med. Och den här restaurangen ligger då i den lilla byn Song Song som ligger på det sydligaste näset på San Enrico. Staden ligger så att säga mellan fast på en sandbank i princip mellan fastlandet och en bergformation som kallas för bröllopstårtan. Och där finns det ett ryskt hotell som heter Hotel Bolshoi. Som har en väldigt udda form. Hela huset är väldigt runt liksom. Det ser ut som en tårta det också för övrigt. Men där finns det i alla fall en bra liten gräsmatta och en parkering som man kan landa på. Så att där står det en bil och väntar på Carl Bleed. Sure sender på 252. Ja, Sonic på 252. Utmärkt. Jag har laddat full Durandal-land. Shooter sender 255. Retarderade bomber. Jag har fattat att rapportera när det är klar att sticka, då drar vi iväg så fort som möjligt. Shooter klar. Thank you.
Flight börjar rulla. Scary Flight börjar också rulla. Spicy 1-1 lyfter HMS i Visby. Sugar Rally Bag! Det är lätt att skrapa i backen när man sticker iväg. Sonic i luften. Mycket bra. Jag är fortfarande i svängen och försöker hitta en lämplig kurs ner till målet. Jag ligger lågt. Det är inte värt att flyga speciellt högt med tanke på vad vi ska fälla för någonting. Nej, jag räknar med att gå in på lägsta. Jag fällde en fackla så du har en koll på vilken av prickarna i luften som är min. Jajamän, jag har det i sikten. Och för att testa systemen då givetvis. Fensim. Bomber inställda på sekvens att fällas delayed och vi borde vara okej. Ja, copy. Jag kör på instant. Se bara till så att du inte råkar hamna i mina detonationer förresten. Ja, bra notering. Jag tar ut lite avstånd när vi går in mot målet. Vi har okända kontakter klockan 11 till 11 dessutom. Framförallt oljeplattformar, men det är inte värt att ta några risker på den punkten, så håll utkik med vad vi har på vattnet också. Jag har flygfältet i sikte, jag ökar till maxfart. Gör anfallet mot flygfältet just nu. Rapportera när vi är klara. Radar upp. Eld från flygfältet, fäller last, fäller last.
100% verkan i mål. Det var antingen dina eller mina bomber som träffade fint där. Oklart, oklart vilket, det får vi avgöra sen. Shooter till samtliga. Vi har anfallit flygfältet och god verkan i mål. Jag letar bara efter en sticka i molntäcket så att jag ska kunna ha klar bild över vad jag anfaller. Där! Jag har dem! Kör du går in! Jag har fällt last att gå in för att anfalla med flightlinen med Aken. Jag tror inte raketerna gjorde sitt jobb. Shooter träffad. Vi sitter mot ett mål på en västminor. Shooter är väldigt träffad och försöker ta sig tillbaka till Vasan. Inte för att jag tror att det går, men... Är det något gäng som håller på att gå på kolumnen eller konvojen? Jag tror jag gör det, jag vet. Ja, jag försöker också, men just nu är de i staden som är väldigt svår att se. Shuru går mot Invincible och försöker skjuta ut mig i närheten av fartyget. Jag tror inte att jag klarar mig ända tillbaka till basen med den här skadan, så.
jag bara se det där förbannade fartyget också. Mayday, HMS Invincible, this is private security aircraft Mirage F1. We have suffered critical damage and are requiring search and rescue for pilots. The pilots will fly close to your ship and eject soon. I say again, Mayday, this is private jet going to eject close to your ship, requesting search and rescue. Mayday. Invincible, we are firing off our ammunition gun storage. Ejecting now! Både till vänster och inte höger som jag sa var från början. Ja, vad sa du? 032 i kurs. 030. Annars så kommer vi typ hamna rakt över där de andra håller på och bökar. Ja, precis.